Gavin. Anton Eriksson till Kungsängen, bord nummer 26. Yes, perfekt. Jag är på något annat. Yes, perfekt, perfekt, meine perfekte Mut. Perfekt, perfekt, perfekt. Die erste Öffnung immer mitten. Wow. Finn, melde, melde. Du brauchst. Yes.
Perfekt. Bra placering första öppningen där. Yes. Yes. Okay, okay. Och Malte, nästa boll hela tiden på. Yes. Ja, det är fint, det är fint, det är fint. Aktiv, aktiv. Yes. Aktiv, aktiv, aktiv. Om du går rätt på den. Gå hela vägen, hör den. Det är helt rätt. Fortsätt att spela framåt. Yeah.
Det är rätt. Nu bara spel. Yes. Snyggt. Jättebra. Aktiv här. Yes, perfekt, Melde. Den er rigtig bra, den her. Så ja. Hela tiden, tänker jag. Yes. Perfekt.
Ta i taktiken nu, Melke. Du behöver inte hitta på någonting, kom igen. Yes! Vänta. In till bordet nu. Kör vi samma uppsättning. Hela tiden, samma. Fokus på det vi ska göra. Kom igen. Ja då, så är jag. Bra så. Det är bra, Malte. Det är rätt. Helt rätt. Som jag pratade om, Malte. Kom igen. Vi håller det. Yes, så är. Yes! Han ska köra sina få, så. Nej, jag får inte så. Men inte bara få. Jo! Kom igen. Lunda fint. Lunda bord. Yes, bra så.
Exakt. Exakt. Ja, aktiv här, kom. Ta ett beslut. Ja, klockan närmar sig 11.00 och det är dags att köra igång flickor 16 och även övriga poler i pojkar 12. Alltså dags för flickor 16 och pojkar 12 och polerna att dra igång. Girls 16 and boys 12 are soon to get into the show. Yes, also. Yes. Yes. Håll nu fokus och tempo här. Spela hela vägen, dra igenom. Så ja. Oh, no, no.